Tidningen Metro släppte en video om källkritik som blev viral på Facebook med 3 miljoner visningar. Vi kan väl ta en kort titt på vad kontentan är. Jag håller faktiskt med. Det där är en bra metod som jag själv använder mig av. Till exempel när jag läser Fria Tider. Då blir jag förvånad av hur pass bra koll de har på verkligheten. Så många gånger har jag sett artiklar som verkar för sinnessjuka för att vara sanna. Men så googlar man runt lite grann och så hamnar man på Flashback-tråden för artikeln där någon har en länk till domstolspapperna. Och så visar det sig att det var helt sant. Här är några exempel. Svart snopp är dyrt, utropade förövaren när han våldtog 12-åringen. Sen fick han 22 dagars samhällstjänst. Expressens samarbetspartner, som belönades med journalistpris, spörde på en taxichaufför. En tjej blev våldtagen av en svart man när hon var medvetslös, och när vittnen ringde polisen så vaknade hon till och sa att de är rasister, som bara ljuger. En tjej blev våldtagen på ett tåg men ville inte anmäla för att då kanske förövaren hade skickats hem till sitt eget land. DN mörkade sexuella övergrepp samtidigt som de anklagade polisen för att göra samma sak. Den här skandalen bekräftades av Norska Journalistförbundet eftersom svenska journalister inte ville röra i saken. Och innan ni ställer frågan, men varför är etnicitet relevant? Om vi inte ska beskriva förövarens etniska bakgrund, varför ska vi då beskriva deras kön? Är det verkligen relevant att någon är man, eller hur gamla de är? Visst att män är överrepresenterade när det kommer till kriminalitet, men varför ska man säga det högt? Alla män är inte såna, de flesta är inte kriminella, och kvinnor begår brott också. Antingen är information relevant, eller så är det inte det. Det enda som händer när man ignorerar överrepresentationer är att man inte lyckas rikta insatser där de behövs mest. Och idén att man ska skydda minoriteter från lika behandling och lika granskning är rasismen av låga förväntningar. Och det är klart man inte vill tro att såna här sjuka, hemska saker händer. Jag är för fan invandrare. Jag gynnas inte av att andra invandrare beter sig illa. Men verkligheten är inte alltid vad man vill att den ska vara, och jag har ett ganska stort problem med hur folk definierar källkritik. Att blint avfärda en artikel utan att undersöka källan är inte källkritik. Att tro på allt som står i mainstream media är heller inte källkritik. Och jag misstänker att majoriteten som delade Metros video är så pass okunniga att de inte ens fattar att man borde applicera samma sorts kritiska tänk på mainstream medier. För det sägs inget om det i videon. Det enda de säger är att man borde googla. Så folk kanske googlar, läser vad Aftonbladet har att säga och sen nöjer de sig. Det är inte källkritik. Och att googla är inte direkt rätt sak att göra ifall man vill vara källkritisk, med tanke på att Google inte är en allsmäktig gud. Det är ett privat företag, och tack vare pressen från PK-krigare har de nu tagit bort sökförslag som anses vara politiskt inkorrekta. Som islamkritik och statistik på vissa gruppers överrepresentation i brottslighet. Så vad borde man göra då? Man hade faktiskt kunnat använda sunt förnuft. Lita inte på något bara för att det står i en etablerad tidning. Eller för att hemsidan ser snygg ut. Eller för att det är en myndighetsperson som säger det. Och även att något kanske låter rimligt, ha alltid i åtanke att det kan finnas en annan förklaring än den du får presenterad. Kort och gott, du kan läsa det, du kan överväga det, men du behöver inte köpa det. Det är faktiskt möjligt att underhålla tankar utan att acceptera dem. What do you make of all the fake news that it affects? If you don't read the newspaper, you're uninformed. If you do read it, you're misinformed. So what do you do? That's a great question. What is the long-term effect of too much information? One of the effects is the need to be first, not even to be true anymore. We live in a society now where it's just first. Who cares? Get it out there. We don't care who it hurts. We don't care who we destroy. We don't care if it's true. Just say it, sell it. Anything you practice, you'll get good at. Including BS. Det är lustigt hur folk ser på källkritik. I skolan får man ofta lära sig, kolla upp vem avsändaren är för det påverkar trovärdigheten.
Så läs inte alternativmedia, för de är rasister! Att folk stirrar sig blinda på avsändaren är ju hela problemet. De kan inte skilja på vad som är självaste källan och leverantören av källan. Om en sajt publicerar uppgifter från till exempel domstolspapper så är ju källan domstolspappret, inte sajten. Så folk kollar inte ens på källorna för att de är så hjärntvättade till att lägga värde i avsändaren. Jag kan länka någonting från Avpixlat och jag får höra att det är en rasistisk myt, även när de använder SVT som källa. Men låt oss kolla lite på avsändarna då. Aftonbladet är socialdemokratisk med kommunister på sin ledarsida. Expressen är vänsterliberal och vår självaste public service som hävdar sig vara politiskt neutral drivs främst av miljöpartister och Gudrun Schyman-fanatiker. Miljöpartiet och Feministiskt initiativ är utan tvekan de mest verklighetsfrånvända partierna i hela Sverige. Så hur mycket trovärdighet har public service? De gör okritisk reklam för hatorganisationen Black Lives Matter, ställer sig frågan om svart rasism är en positiv sak. Och får man inte ens börja snacka om USA-valet. Det var den mest obalanserade rapporteringen. Knappt några artiklar om Wikileaks avslöjanden och den mest kritiska artikeln mot Hillary Clinton drog slutsatsen att den största anledningen till att vissa hatar henne är för att hon är en kvinna. Hälften av alla som följer nyheterna läser alternativa medier också och 20% uppger att de rent av misstror massmedia. Så en fråga många har är nog: varför läser någon alternativa medier? För att vi märker att journalistkåren inte lever i samma verklighet som vanliga människor. Vi märker att de rapporterar onyanserat och att de mörkar obekväma frågor, vilket de själva nu har erkänt. Och ifall du inte tror mig så är det bara att kolla igenom den här genomgången av åsiktskorridoren i Sverige. Kritiskt tänkande handlar om att ifrågasätta sina egna tankar lika mycket som andras, och media är inte en allsmäktig gud. Nyheter rapporteras av människor och människor är bristfälliga varelser. Alla är slavar åt personliga preferenser. Därför kommer de att vinkla saker oavsett ifall de är medvetna om det eller ej. Och därför är det viktigt att ta del av olika medier. Inte bara de som är statligt sanktionerade. Folk i allmänhet efterforskar inte särskilt mycket, så när de läser massmedia är de inte ens medvetna om hur mycket lögner de matas med. Alternativa medier behövs för att det vi får annars är ett åsiktsmonopol, och detta är raka motsatsen till mångfald i perspektiv. Och det är väldigt ironiskt att samma människor som skriker sig hesa för mångfald vill göra allt för att eliminera mångfald. Jag får meddelanden från unga människor i skolan som berättar hur deras lärare försöker få dem att sluta läsa alternativa medier. Och skolan ska föreställa en institution där man lär sig saker. Uppenbarligen lär man sig inte tänka kritiskt i skolan, man lär sig tänka rätt. De som försöker få dig att inte läsa alternativa medier försöker bara få dig att inte tänka utanför deras ramar. Men det enda du vill är ju att få så mycket information som möjligt. När blev det en dålig sak? Bara för att man läser dem så betyder det inte att man tror på allting som står där. Det betyder bara att man vill se saker ur så många olika synvinklar som möjligt. Och det är ett ganska stort demokratiskt problem att människor försöker hindra andra från att ta del av information. Och nu har dessa smutskastningstekniker utvecklats till att PK-krigarna börjat prata om fake-nyheter. De kunde inte hantera att Donald Trump vann valet, så därför satte de press på Google och Facebook att börja utöva censur. Detta har även spridit sig till Sverige. Jonas Gardell skrev ett öppet brev till Mark Zuckerberg där han använde Gud som ett argument. Och vår kulturminister blev inspirerad och höll med. Hon föreslog att staten borde kontrollera vad som får spridas på sociala medier. Och nu ser vi etablerade mediaprofiler hävda att alternativa medier är ett hot mot demokratin. Det är intressant det där med fake-nyheter. Etablissemanget i Sverige ljög och sa att den liberala invandringspolitiken skulle berika Sverige. Nu kan alla se hur fel de hade, men det är tydligen ingen som vill definiera deras skitsnack som fake-nyheter. Har ni funderat på hur många saker det är som idag anses vara etablerade sanningar, men för bara något år sedan var det rasistiska myter? Att tiggeriet skulle vara organiserat, att invandringen är en enorm kostnad, att massinvandring står i konflikt med välfärdsstaten, att många ensamkommande flyktingbarn egentligen inte är barn. Det var tabu att ens föreslå ålderstester, trots att Danmark och Norge redan gör dem och har redovisat att majoriteten ljuger om sin ålder. När Fredrik Reinfeldt avgick så erkände han att invandringen belastar de offentliga instanserna.
Detta var ett paradigmskifte, för han erkände det som så många hade hävdat så länge och bara kallades rasister. Nu för tiden är det självklart att det kostar, men nu har man ändrat berättelsen. Så nu säger man att ja, det kostar, men det är värt det. Även att Socialstyrelsen gått ut och sagt att sjukvården, tandvården och psykvården inte kan fungera ordentligt. Och vi får ju verkligen inte glömma den där sinnessjuka texten på regeringens hemsida som numera är borttagen, där före detta integrationsministern hävde ur sig rena lögner och skönmålade deras ansvarslösa politik. Det som tidigare ansågs vara rasistiska myter är idag Socialdemokraternas politik. De snodde SDs idéer rakt av och folk håller käften. För de vet att det onda rasistpartiet haft vissa bra poänger hela tiden. Om man nu tycker att fake-nyheter är ett problem, betyder det att man kommer börja censurera Sveriges massmedia? Med tanke på alla lögner de har hävt ur sig? Här kommer några få exempel på saker de har rapporterat som sanning, men senare visar sig vara objektivt fel. Stefan Löfven, SVT och Aftonbladet hävdade att en stor del av flyktingar har högskoleutbildning. En närmare titt på statistiken visade att det bara är fel. DN släppte en absurd artikel om hur Sverige tjänat 900 miljarder på invandringen, men rapporten var oerhört bristfällig. Istället för att utgå ifrån befintlig statistik så slängde man ihop en egen modell där man rörde ihop arbetskraftsinvandring med asylinvandring och blint antog att det inte finns inkomstskillnader mellan nyanlända och infödda. DN hävdar även att det inte finns några jihadister i flyktingströmmarna. Det här behöver man inte ens en jävla källa för att motbevisa. Det är bara ren galenskap att påstå att alla flyktingar är oskyldiga änglar och att terrorister är så dumma att de inte skulle kunna utnyttja en uppenbar ingång. Speciellt med tanke på alla rapporter om islamister som trakasserat kristna flyktingar på asylboenden. DN skrev också om hur invandrare inte är större sossfall än svenskar. Har du varit på ett jävla socialkontor? Ja, jag har en källa som motbevisar det här, men jag tänker inte slänga upp den. För det här är så efterblivet. För inte så länge sedan använde TV4 The Onion som källa. Det här är alltså en välkänd amerikansk satirsajt. Det säger ganska mycket när inte ens media själva kan konsten av källkritik. Ta till exempel Alexandra Pascalidou som nominerats till ett journalistpris. Hon satt nyligen och berättade om hur Trump-supportrar åker runt i getton och delar ut alkohol och cannabis så att svarta människor inte ska orka rösta på demokraterna. Knark. Ja, inför valet. För att inte svarta ska rösta på demokraterna. Så man använder... Har du källhänvisning på det? Ja, absolut. Jag har källhänvisning på detta. Och jag har sparat klipp. Och det är flera nyhetsbyråer som har skrivit om detta. Framförallt amerikanska tidningar. Ja, din säkra källa är slarviga journalister. Det visar sig att personen de intervjuade är ett troll som bara drev med tidningen för att han ville göra narr av nidbilden som media har av alt-right-rörelsen. Det fanns inga som helst bevis att rasister faktiskt gick och dela ut cannabis. Och personen som intervjuades ville heller inte ge journalisten någon som helst information om sig själv eller andra. Ändå körde de storyn. Det visar sig också att en av de största alt-right fake news-producenterna i USA är vänsterliberal. Och han höll på med det dels för att idiotförklara högern och dels för att han tjänade grymt mycket pengar på reklamintäkter. Detta gör det uppenbart att det finns ingen genväg när det kommer till att skaffa sig kunskap och källkritiskt omdöme. Och hela poängen med demokrati är olika synvinklar på vad som är verklighet. Att den nuvarande regeringen då försöker förbjuda vissa synvinklar är inget annat än ett politiskt verktyg. Falska påståenden är uppenbarligen helt okej när det är journalisteliten och politikerna som står för dem. Inte ens media vet vad fan källkritik är för något. Och det är bra att de gör bort sig, för det visar vilka de är. Ska vi verkligen ta ifrån folk den möjligheten? Kommer ni ihåg Beatrice Ask som delade en parodiartikel om att 37 människor dött av cannabis? Detta är samma person som fick vara justitieminister och ansvara för narkotikapolitiken i Sverige, trots att hon inte kan ett piss om droger. Det visade hur olämplig hon var för den rollen. Falska nyheter är betydligt bättre än statligt kontrollerade nyheter. Det värsta med falska nyheter är att folk får lära sig att bli bättre på källkritik. Värsta med statligt kontrollerade nyheter är diktatur, censur. Du får inte ens veta vad som händer i ditt eget land. Lösningen är inte censur. Det är att kräva att människor blir smartare. Att man behandlar folk som idioter är anledningen till att vi befinner oss i den här röran till att börja med. Redan i skolan får man lära sig att källkritik är jätteviktigt.
Men bara mot vissa källor. De som är populära kan du alltid lita på. Sen visar det sig att man inte kan lita på de som är populära och då får du en befolkning som blint väljer motsatsen istället. För att du har valt att inte lära dem kritiskt tänkande på riktigt. Man ska inte tro allting som alternativa medier skriver och man ska heller inte tro på allting som etablerade medier skriver. Istället för att försöka skydda folk från information borde man lära dem att hantera information. Det är mycket mer hållbart både i nuet och i längden när man lägger grunden för framtida generationer. Om man verkligen brydde sig om källkritik så hade man låtit folk vara källkritiska. Så hade fake-nyheter dött ner automatiskt. Men nu vill man istället ta bort möjligheten att ens ifrågasätta mainstream-versionen av det som händer. Trots att journalisterna gång på gång visat att de har sin egen agenda. Man vill censurera vissa nyheter för att de strider mot sanningen. Men vems sanning? Om man verkligen brydde sig om källkritik så hade man inte sagt ju färre synvinklar, desto närmare kommer du sanningen. Ju färre sidor man kan kolla upp saker på, desto bättre. Fake-nyheter är vad etablissemanget än vill att det ska vara. Det är en stämpel som går att sätta på precis vad som helst som utmanar din agenda. Det var allt för den här videon. Ett sista tips. Jag får ofta frågan, hur ska jag göra för att hålla mig informerad? Jag tycker det är så mycket lögner och fulspel överallt. Svaret är enkelt, men jävligt jobbigt. Du måste följa typ 8 olika nyhetssidor och då kan du inte ens säga att du är informerad. Du bara vet lite mer än alla andra. Självklart läser jag etablerade medier som SVT, Expressen och Svenska Dagbladet. Jag följer också Bubbla för att få ett högerperspektiv på aktuella händelser. Proletären för att få ett vänsterperspektiv. Och Fria Tider och Nyheter Idag för att de är bra på att peka ut när etablerad media ljuger. Eller PK-skandaler i allmänhet. Kort sagt, lita inte på någon. För alla medier är lika fulla av skit. Alla har säkert rätt i sak, samtidigt som de ofta ändå inte ger hela bilden. Så ta kontroll över ditt eget sinne och lägg tiden på att efterforska och utbilda dig. Annars får du fan hålla käften. För jag vill inte höra någonting om källkritik av någon som inte ens orkar läsa på om det de avfärdar.